tycker att jag vill att man ger mig en giltig arv, utan glädjande här ett råd till mig sedan. Det berättar att när han var på 70-talet så är studenten IKEA-säng och sin semerum och till sist så skulle vi hitta upp en osatta säng som var uppskruvad upp och ner. Glädjande tog realen och hade läst studenten. Pappa sa att det inte stod den hela livet. Vid 15-årsåldern så började jag med Martin Olsson. Och på en fest när han var 18-åring träffade han Anna Sidan, som är VD-sekreterare. Och de blir ett par. Det här är kännetecknade föräldrar att man alltid dyker sig uppåt i livet. Man börjar med att se den här människan alltid mot toppen. 1948 så började jag med arbetet på Forsak. När han slutar där 1990 så är han koncernchef. 1953 så gifter sig Anna Sidan och lämnar. Eva blir 35 och Lena 57. Anna Sidans bror, den framgångsrike landslags fotbolls- och bandyspelare Börje Leander. Det lämnade att han engagerade sig i AIKs bandysektion. Lennart blev ordförande där och historien upplever sig. Han börjar i det lilla och arbetar sig upp mot dem. 1964 så blev Lennart engagerad i AIKs huvudstyrelse. Och 1997 till 1980 så är AIKs ordförande i 14, ett år längre än ett gång. Och 1995 till 1990 är ordförande i Svenska fotbollsförbundet. Och sen i 17 år från 1990 till 1997 för att presentera honom för Uefa. För Lennart så har det viktiga inte att bli känd eller att tjäna pengar. Hans drivkraft var att ha inflytande och att ha makt att kunna driva igenom sin åsikt och sin vision. Hans styrka, det var hans sociala funktion. Han kunde få folk med sig. Ett exempel berättar särskilt en vän om att 1992 när Sergej Lindén frågade vem hur han gjorde och sa att jag satt upp denna och pressade för lyssnarna. Sen var det klart. Jag frågade familjen vad Lennart yrkesmässigt var mest stolt över. Och det var att han var ordförande i AIK i 14 år. Ett år längre än vad det var på. Att han grundade Champions League med oss. Och så för Lennart Johanssons pokal, bandningspokalen. Det känns det bästa i fotboll. Sen när vi kommer närmare att den här frågan är vår redan om hur pappa var, så berättar ni det när ni var små innan. Varje söndag morgon, år efter år, så tryckte han när ni åkade med sig på ett litet in under täcket och så sa han, inte blåser det här, inne här har vi det varmt och skönt. Nu åkte skridskor på Solna, is och lördagen. Om hans humor, hur han kunde halsen klaska på bilen så här och säga att det här barnet inte gör det så att det är något till. Och pappa bedömde som putserad sol och träkorten på landets föreningsen som kallade Åsen för Möven. Där cyklade och gick genom stan till sin arbete. Hur han som vuxenbarn klämde honom i klapparna i garderoben och skrev långa julklappsbrev. Om vikten att vara nära mig, om man såg det man sagt. Hur stort hjärta han hade, hur mån han var om andra. Hur han alltid såg den lilla människan.
minnena framvandrar tomgångar. Det ljusa och det mörka, stort och smått, fest och vardag, med anledning till att ingen är saknad. Den djupa respekt och tacksamhet vi känner i den här musiken. Visst är det ensamt en mycket än älskar det hela dem, så är det först som här och fri, som riktigt förstår en riktigt bort ett människa mina. Det är det också denna Johansson. Men min viktigaste uppgift, det är inte att göra min sättning över denna musiken. Men jag står där för att påminna er om vad som är den här gudstjänstens innersta mening. Den här gudstjänstens egentliga mening. Nämligen om att våga bejaka och börja lita på vår barnatro. Första gången jag såg denna, det var under en gudstjänst här i Katarina. Jag såg de gråtande händerna. Lennart hade egentligen ingen annan boken till den här kyrkan, förutom att han hittade sitt andliga hem. Ett hem för sin hustru, för sin genuina barnatro. Och jag kände mig så förnedrad över att de sista 2 åren har gått honom ganska nära den vandringen. Och jag vet att det också är Lennart känslan att vi alla ska ha gått oss för Guds kärlek. Den kärleken som är salten av ögonen, löftet av ögonen, hoppet om att ögonen är ut i sig och att denna faktiskt har vunnit sin största seger. Att bortom döden som är ut finns ett ljus och liv som är ännu mer känd. En sån enkel barnavård som var denna övergivet till den dödsrutan kan ljus använda till en kris. Så tack för att jag får vara med tillsammans och be om att döden inte är slutet, utan att vi ska få möta vår och er älskade vänner och fina. I Guds barmhärtighets namn, överlämnar vi sorg och lämnar Johansson i gravens vila. Av jord är du kommit. Jord ska du åter bli. Jesus Kristus, vår frälsare, ska upptäcka dig på din yttersta dag. Herre Gud, Fader, Himmelen, världens skapare. Herre Gud, Jesus Kristus, världens frälsare. Herre Gud, du evige Ande, förbarma dig över oss i dödens stund och den yttersta dagen. Hjälp oss inte. Vår tekniska utmaning kan
Han låter mig vila på gröna ängar. Han för mig till vatten där jag blir ro. Han ber mig i min själ. Han leder mig på rätta vägar för sitt lands skull. Om jag än vandrar i dödsskuggans dal, fruktar jag inget ont. Du är med mig, din käpp och sav, det tröstar mig. Du bereder mig ett bord i mina ovänners åsyn. Du smörjer mitt huvud med olja. Du låter min bägare flöda över. Godhet tändas och nåd ska följa mig i alla mina livsdagar. Jag ska åter gå bo i Herrens hus till evigheten. Låt oss be. Tack Gud för livets underbara, dyrbara, sköra gåva. Ett liv fyllt av arbete och ansvar, av sorg och glädje. Gud, jag tackar dig för Lennart Jonasson. För allt han vill ge och ta emot. Vi ber för hans familj, hans nära och kära. Ta med Gud, Lena. Vi ber för sällan, hjälp oss att förvalta vår son i jorden. Tack för hoppet om ett evigt liv som tänker att Gud är en glädje hos våra gånger här på jorden. Så ber vi tillsammans. Fader vår som är i himlen, helgat vare ditt namn, tillkomme ditt rike, ske din vilja så som i himlen, så vårt dagliga bröd, giv oss idag
Herre, välsigna.